25.51 Ge ett exempel på en fråga som besvaras av, en eko, av ekohonen. 180 000 multiplicerat med x upphöjt till 10 är lika med 40 000. Lös ekohonen och besvara din fråga. Ja. <laughs> eh, oftast så använder man sådana dyra saker så att sen plötsligt det är ja. Oh. Det blir mindre värt då efter några år. Oftast elektronik, bilar, såna båtar och såna. Ja, eh, ah, så kan jag kanske kan använda också en båt då. Er bok har använt bil, så jag kan väl. Båt lite lyxigare, nej jag skojar bara. Nej, jag menar att Ja då, kan jag berätta att jag har köpt en båt som kostar 180 000 Eller okej, okay, vi kan väl göra så här. Inte bil, men husbil kanske. Eller husba, husvagn kanske. Det är jättemånga olika saker ni kan använda. Så att efter tio år, då blir det från 180 till 40. Och min fråga där är, hur mycket har den gått ner i? Eh, procentuellt äh, minskning varje år. Och det är den jag skulle... Så ska vi... Ja, ah, det har jag berättat. Ah, redan, så B. Äh, Vaktmästaren kom. Det är därför att... Eh, B, han vill att jag ska gå. <laughs> Klockan är fyra nu. På en fredag. Eh, Okej, okay. vi ska lösa den. 180 000. Multiplicera med x upphöjt till 10 är lika med 40 000. En till. Dividerat med 180 000. Så har jag... Den här blir 1. Och den här blir 4. 4 18 delar. Om vi kan ta dividerat med 2, så har jag x upphöjt till 2. 4 dividerat med 2 är 2 och 18 med 2 är 9. Så det blev det 2 niondelar då. Mm, om, ni, om ni förstod inte vad jag sa, det är 18. Och förkortade jag med 2. Så har vi gjort 2 niondelar. Om ni vill se, om ni vill veta det. Och det ska vara 10, inte 2. Förlåt. Och tiondelar är... Något, jag ser allt fel nu. Tiondelar eh, är rutan ur till båda leden, tionde ruten ur, så har jag x eller lika med tionde ruten ur, ja. två niondelar. Så får jag 0,86. Det här är min förändringsfaktor, det vill säga om jag svarar på B-frågan, det vill säga, min fråga i Adova, hur mycket är minskning varje år, så tar jag väl 1,0 minus 0,86. Så den har minskat 86 och sen skrev jag 4. Det var lite lustigt. Så, 0,86 är jag säker på. Ja. Så har jag 0,14 då. Eller 14% minskning. Ja, det är ganska bra ändå att den minskar 14% var, varje år. Några minskar 20%, några 30% varje år. Det beror på vilket märke är det. ni köper. Men det är ganska bra med 14%. percent per hour